Abbe, vart är vi idag? Hiaklinten. Hiaklinten, ja. Yes. Vart ligger det då? Skogsbo. Åkulla. Ja. Oh. Så där ja, idag är vi på Hiaklinten. Det ligger i Åkulla bokskogar. Det ska vara en tuff klättring. 250 höjdmeter någonting. Det är ganska högt för att vara i Halland. Det ska vara 5 olika kullar man ska över. Det är bra träning inför fjällen. Eller vad säger du, Abbe? Ja. Och väldigt ont i ryggen. Man får ju verkligen upp flåset i alla fall, det kan jag ju säga. En liten bäck. Har jag någonsin trillat i en bäck? Om du har det, ja. Ja. Nej, inte sådär jätte. Ja, då får man markera första gången. Här kan det finnas små bäcköring och grejer. Men nu är vi inte här för att fiska. Ja, fan bra. Ja, nu kommer en ny backe uppåt istället, Abbe. Gött. Nej. Tar vi sats. Oj. Det är högt upp där bortåt. Mm. Jag vet, jag tycker det är branta backar. Ja, då är det. Det lutar säkert 45 grader. Mm. Det är mycket. Det här går inte att se. Men det är brant. Säkert 45 grader slutning. En backe på 100 meter. Ja, det är så fantastiskt de här bokskogarna. Fantastiskt svettigt. Ja. Men det är som att vara mitt i en Robin Hood-film. Man jobbar så du vet. Och hur fick jag missa det? Här var ju stolpen. Ja, här kom vi till ett parti där vi var lite osäkra på om det var här vi skulle upp eller inte. Men vi hittade stolparna, de går upp här. Här går det nästan spikrakt uppåt. Får vi ha lite vattenpaus? Kommer det här, Abbe? Hallå. Tjena. Hej. Ja, de springer den här sträckan också. Är inte klokt? Ja. Är det vi ska göra nästa gång, Abbe? Mm. Här går vi lite på skrå här på berget. Ja, underbart.
Kör. Blåklocka. Då blir det pulvermos och vad heter det, ölkorv. Eller vad det nu heter för korv. Salami-chips. Ja, typ salami-chips. Idag blev det lite potatismos med chorizo-chips. Salami. Salami-chips heter det. Väldigt enkelt, väldigt gott. Chili-salami-chips var det vi hade. Smakar bra, Abbe. Allt är ju extra gott så här ute i naturen. Varmt. Det är varmt, jag dör. Ja, det är varmt. Du får vänta lite. En väldigt trevlig promenad det här tycker jag. Mycket fin skogsmiljö och ja, höga kullar att gå över. Upp och ner, upp och ner. Vi tror vi är på sista, men det kan vara en till. Vi är på sista. Ja. Nu ska vi äta lite te så syns vi om en stund igen. Svängde det av från landsvägen, så vi får gå in i skogen igen och se var vi hamnar. Vi trodde vi var klara. Ja, här går det uppåt igen. Ja, nya då.
over. Där, då är den här turen mot sitt slut. Det har varit väldigt fint där inne i skogen. Maten var god och det var en ganska krävande tur, men ändå inte så att vi är helt slut. Så att det fanns ju kvar att ge. Ja. Gillar ni det här så glöm inte att sätta en tumme upp. Och ni som inte prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Och sätt på notisklockan så att ni inte missar några av våra kommande videos. Då syns vi snart igen. Hej då! Ha det bra så länge. Hej!